kvinna. Ja, men jag ska efter Pernilla. Bab Sun på Peace in Mind Festival svävade iväg där. Nu ska vi träffa två författare till. Vi har fler författare med oss idag. En är lite mer tillbakadragen och lite blygare. Den andra är betydligt stöddigare. De är, kan man säga, så olika som två människor kan bli. Ändå är de bästa vänner och de till och med bor ihop. Kulturgiganterna och författarfikusarna Per Hagman och Erik Hörstadius. Ska vi snacka eller ska vi supa? Och du är så härligt svår. Jag vill, det är en stor ära för mig att sitta bredvid Pernilla Wiberg. Och jag har märkt att människor som inte normalt engagerar sig i sport är väldigt engagerade i vad du gör när du tävlar i OS och VM och så. Och jag tror att det beror på att för dig så står allting på spel. Du hatar att förlora, du älskar att vinna. Så det gör det väldigt viktigt, och därför tror jag människor engagerar sig. Du menar? Sen så är det en annan, när jag läser din bok då, så jag vill ge dig 50% rätt som kulturkonsument. Du gillar Michael Bolton, det går bort, men du älskar Pretty Woman, det är bra. Okej, tack Erik för det första. Per Hagman, som var här, han är redan etablerad författare, kommit ut med sin tredje roman nu som heter Volt. En trevlig sak om som handlar om den känslomässigt förlamade tonårsflickan Vendela och hennes liv där fika, popmusik och händelselöshet är dominerande beståndsdelar. Något sånt, eller hur? Ja, något sånt. Och Erik har just skrivit klart sin debutroman, en bok om en ung man, om sex, fester och supa. Det är en finstämd kärleksroman, men det är mycket supa och knulla. Det är vad du kallar kärlek det. Och manlig vänskap handlar om också. Konstigt. Homoerotiskt färgat, men glatt. Vadå, ni bor ihop nu? Ja. Att du har något vi har inte kommit så långt. Vårt privatliv vill vi inte diskutera i ett sånt här sammanhang. Det är alltså offentligt. Erik har varit med, kanske jag känner Erik, han har varit med i mitt program tidigare. Då hade vi det vi brukar kalla för suptestet. Vi gjorde en strikt vetenskaplig undersökning. Blir man dummare om man dricker sprit? Erik testade med Lill-Marit Bugge. Jag tänkte, skulle du titta på slutet av själva suptestet? Erik? Vad ska jag titta? Ja, du får titta i tvn där bakom. Här kommer du. Så smeg du mig. Du börjar från ansiktet och frågar. Och så går du ner över. Och så liksom någonstans där vid brösten ungefär så frågar du om jag är singel. Eller typ om jag är sugen. Okej, då håller du på. Jag tittar inte på. Jag håller på. Alltså, är det inte någon sugen? Jag tycker att vi kan säga, Erik, att blir man mer korkad om man super? Ja, va? Ja, det är poängen med det hela. Att bli av en massa föreställningar om hur man ska vara. Man hamnar i ett friare tillstånd. Så det är därför du har tagit med lite programmet idag? Ja, jag känner mig friheten. Vad bra. Nu är ju Per och Erik här främst jag naturligtvis att de är författare för att de är kulturelit, så kallar det så. Men också för att inte vi ska Per. Få... Här är ju en grym kultur. Men också för att vi ska få en fason på den här sågarlistan. Vi har ju en sågarlista där gäster väljer ut en gäst, eller två i det här fallet, som får tycka och tänka om saker och ting. Här kommer den! Här har man Erik Hörstadius sågarlista. Ja. Och ja, då börjar vi med femte plats, eller hur? Ja, han finns det. Det statliga kulturstödet. Och vad har du mot det statliga kulturstödet? Ja, det är väl mest att det främjar en massa stipendiesacker som bara vill få kulturpoäng och ta sig in i etablissemanget. Och Erik, låt vara. Nej, Per. Du kan kommentera. Nej, alltså, okay, man skapar ett överutbud då på kultur, vilket gör att det är svårare att hitta pärlorna. Ett annat... Erik. Nej, Erik, kom igen. Per, har du aldrig fått stipendium? Ja. Nej,
tror inte att jag är en sån som får stipendier. Har du sökt något stipendier någon gång? Ja, det har hänt. Men om du fått det, har du inte tagit emot det för att du är emot sånt? Det vet jag faktiskt inte. Jag har brottats med det där moraliska dramat att den dagen jag får ett stipendium, då kommer jag göra då. Ja. Det är gjort skiljelinjer mellan finkultur och masskultur. Ja, men Erik, kom igen. Nu tar vi på fjärde platsen. Fyra är köp-sälj-modellen inom den skattefinansierade sjukvården. Har någon kort kommentar? Jo, alltså, kostnadskontroll är ju det viktiga. Men när vi pratar med det, är det när man ska skapa ett sjukvårdssystem. Hur håller man ner kostnaden? Och när man inför köp-sälj-modellen höjde man sig produktiviteten. Då läkarna opererade en massa mer. Men så också problem med diagnosglidning och indikationsglidning. Vilket gör att läkarna gör fel saker. Vi tar tre. En jättebra frågalista så långt, tycker ni inte? Tredje plats då... Vill du ha hjälp? Det feministiska problemformuleringsprivilegiet i den offentliga debatten. Okej, andra plats. Ta den på en gång. Vi har inte tid att gå in på varje punkt. På andra platsen. Då har jag... ost. Det är så här att... Men vi skulle inte ha om Dennispaketet. Ja, men vadå? Det förlegade synsättet på infrastruktur hos Dennispaketets förespråkare. Hur jävla kul är det? Kom igen. Ost. Någonting som berör mig det är att jag köper hem ost hela tiden. Vi råkar bo ihop och... Så jag lägger mig så när jag går upp på morgonen och så vill jag ha en härlig ostmacka. Då är det så att Erik med sina sinnessjuka sömnvanor, då har han varit uppe mitt i natten och käkat upp osten. Så att det är så här lite. Du fick en egen kylskåp. Så egentligen så är Erik som är på andra platsen på svagalistan. Ja, det kan man säga. Men du sitter upp i... Här sitter du inte nu på sina fötter framför tvn och då får jag känna att jag får en glasspinne mellan tänderna. Vadå glasspinne mellan tänderna? Jag hade en vardag som var liten med en massa glasspinnar som åkte omkring ett labyrintspel och gned och pep sådär. Och den känslan uppstår när Per sitter och gnider med sina fötter framför tvn. Det är obehagligt. Okej, nummer ett på svagalistan. Ja, nummer ett. Vad fan. De särintressestyrda avstegen från försäkringsmässiga principer i reformeringen av ATP-systemet. Ja, det hur jävla kul är det? Den är hemma med barn som har fått ATP-poäng. Det är upprörande. Man ska ha raka rör mellan premier och förmåner i försäkringssystemet. Vi tar någonting annat som vi kan enas om. Jag kom på något då. Senast tänkte jag på idag att folk när de badar, oavsett om det är skumbad eller vanligt bad då, att det finns många som stiger upp ur badet och tar handduken direkt istället för att duscha av sig. Det logiska är att man stiger upp ur badet och duschar av sig eftersom det är smutsigt badat. Wow. Men det är jag har rätt i. Där har vi en etta! Ja. En etta! Ja, jag håller med dig, jag tycker det är fruktansvärt. När man ser en James Bond-film och den snygga bruden kliver ur där så tänker man wow, nu ska hon duscha. Kom igen, om hon är snygg gör du ingenting. Det luktar ju gott. Men det är de man ska peta på. Det är nästan lika jobbigt som hur många bombrudar har du petat på? Ja, men vad fan. Erik Färg. Ni har läst Pernillas bok. Vad tycker ni om den? Som författare. Jag vill veta mer. Det är så. Den här rivaliteten. Du beskriver Ulrike Maier. Den här stora tågskan som gick bort. En olycka. Och sen så har du på några rader. Det fanns en rivalitet mellan er. Som träffades ni 2 veckor innan och pratade. Varandra. Och då, jag vill veta mer om det. Det är på flera punkter i boken. Där känner jag att jag vill veta mer. Och jag känner väl kanske att om en journalist som inte var sportjournalist hade varit där, haft öppna ögon, finns det inte ett risk att man inte ser med öppna ögon på den här alpina cykeln om man jobbar med den? Du får svara, Pernilla. Du får svara efter reklamen. Ja. Vi ska ta en reklampaus. Efter reklamen så ska Pernilla svara på den jättefina frågan som Erik ställde om allt sånt här. Vi ses efter reklamen!